Eh, 2213 lös ekvationen med kvadratkomplettering. Så har vi den här då. A, R. Så har vi X upphöjt till 2. Där har vi 2X. Subterhär med 3 är lika med 0. Där har vi 3 och där har vi 3. Så får vi X upphöjt till 2 och där har vi med 2X är lika med 3. Sen vi skulle ta mitten dividerat med två i kvadrat. Så får vi den nya. Det gör vi också med andra. Två dividerat med två i kvadrat. Så har vi x upphöjt till två adderar med två x adderar med ett Jag är lika med tre adderar med som ni ser får vi också noll. Vi, vi, vi har inte lagt någonting egentligen, men vi har bara kvadratkompletterat. Och Den här, om vi har gjort rätt, det ska vara det första och den andra i parentes i kvadrat, eller lika med fyra. Sen vi skulle få rutan ur, oj, det, var, det blev för långt. Jag vill inte göra det på det sättet. Jag skulle göra bara den och den här. Bara den. Så har jag x adderat med 1 är lika med positiv negativ 2. Då har vi eh, x sub, äh, subtraherbar med 1 subtraherbar med 1. Så har vi x är lika med negativ 1 adderade och subtraherbar med 2. Nu har vi x sub 1. x sub 1 är positivt 1. x sub 2 är varför positiv 1? Minus 1 plus 2. Sen minus 1 minus 2 är negativ 3. Ska vi ta b? b. Så har vi x-upphitt till 2. Subterrerar vi med 10x är därmed nio är lika med noll. Så om vi subtraherar nio båda, båda led så får vi det noll till noll. Så har vi x upphöjt till två subtraherar med tio x är lika med negativ nio. Den sista får vi genom att dividera. Dividera mellan. Oj, det var negativ tio negativ 10 dividerat med 2 i kvadrat. Och Sen adderar vi också samma här negativ 10 dividerat med 2 i kvadraten. Då så har vi x upphöjt till 2 så det här med 10x då blir det 5 i kvadrat, negativ 5 i kvadrat blir det 25 eller lika med negativ 9 adderar med 25. Om vi har gjort rätt då vänster led blir första termen och sista termen blir 5. I e kvadrat Och så ruten 25 är 5. Oj, nu ser jag nu. Jag har gjort fel. Det ska vara minus 5. E, var jag rör nu. Så. Negativ 5. Därför vi har negativ 10 där. Och Det blir 16. Tar vi rutan till båda led. Så De tar varandra. Jag har glömt att säga här. Och Då har vi x-5 minus är lika med, plus minus 4. Då adderar vi, vi med 5 där. Är lika med där. Och sen adderar vi också med 5. Och så har vi x är lika med 5 plus minus 4. Så x och 1 blir det 9, alltså 5 har med 4. x och 2 ska vara positiv 1, 5 minus 4. Titta på c. C e då. har vi x upp till 2, så drar vi 3x. E Subterrar med 4 eller lika med 0. Så om vi subtraherar adderar med 4, båda led. Så får vi den 0. Så har vi x uppe till 2. Så 3x. eller lika med 4. Så om vi adderar den med. Den mellan, mellan termen. Dividerar med 2. I kvadrat. Adderar vi också med Negativ 3 dividerar med 2 i kvadrat. Parentes i kvadrat. om man säger så. E, då får vi den nya, vänsterled blir negativ 3x adderar med 9 fjärdedelar är lika med. E, 4 adderar med 9 fjärdedelar. E, om jag för... Om jag, för, förlänger den här med 4 då. Så har jag, om vi har gjort vänsterled rätt så har vi x upphöjt till 2. Subtrahera med 3. Halva. Nej, det är ingen x upphöjt till 2. Får, ursäkta mig där. Så har vi e kvadrat eller lika med. Då blir det 16 och 25. Det blir, och 9, det blir 25 fjärdedelar. Så om vi tar ruten ur till båda. Ruten ur till båda. Så får jag... De tar varandra så har jag x och tre här och tre halv eller lika med fem. Halv, positiv, negativ. Om vi adderar... Eh, adderar tre halv där och tre halv där. Min nya x nu, eller min, Mitt X är tre halv adderade och subtraherade det med fem halv. Så att mitt X 1 är 8 dividerat med 2, alltså 8 dividerat med 2. Så har vi 4. Den andra däremot, X-subt 2, har vi 3 minus 5 är negativ 2 dividerat med 2 så är vi negativ 1.